En annan grej så, för er som är föräldrar till mina barn, det är ju så här, jag och Marie, min tjejfru, vi har alltid använt engelska. Så vi pratar engelska när han inte ska förstå vad vi säger. Det är ju många som gör såklart. Men nu är problemet då att han har börjat fatta engelska. För att han kollar på engelska filmer med svensk text och så här. Och fattar han börjat sätta ihop de smarta jäveln. Och nu har vi har inget annat gemensamt språk som vi kan växla. Alltså knappt svenska. För hon är från Stockholm. Så att det är liksom... det är 50% förståelse. Men i alla fall... Så det vi har börjat göra nu, lite tips bara, det är att vi har börjat prata amerikanska med väldigt bred sydstatsdialekt. För det fattar han inte. Det är så jävla bra. Inte för att vi kan, men vi gör liksom vårt bästa. Kan låta så här, typ, men kommer hem så här. Damn woman, I forgot to buy birth to praise and food. Yeah. Hon har alltid en slev. Såhär. You're supposed to be prison food chair. I've been doing laundry. Oh man. You're supposed to be prison food chair. Y'all had one job, messed it up real good. Och han fattar ingenting. Men inte jag heller så mycket. Men... jag tror att när som helst nu så kommer han liksom ställa sig upp och säga så här. Y'all need to stop arguing now. I'll get my own damn present. But this Sunday, I want a goddamn smash puppy. By the gas station. Så säger jag till honom, ja det kan du få. Här är en tia från din egen spargris. Så här kan du få det. Ja, det är tips där. Tack så mycket.